Vart man kan anteckna? Ja, jag gör anteckningen sen. Ja. Kan du ta dig en fart, föreläsa en fart där man inte antecknar? Ja, det kan jag försöka. Ja. Annars ligger hela keynoten ligger ute. Ja, så där finns det. Keynoten ligger ute. Så att där finns det. Psykodynamiskt perspektiv. Har ni pratat med era föräldrar att ni läser psykologi, så har ni säkert att tala som en man som heter Sigmund Freud. Och tänker man på psykologi, eller om man pratar om någon om psykologi, så är det oftast han, eller ja, oftast han som folk reflekterar över och har som liksom, ja, du har läst om Freud och liknande. Och det är mycket riktigt, han var först, kan vi säga, slutet av 1800-talet, början av 1900-talet, med att komma med psykologiska idéer och tankar och även vissa modeller. Och mycket av detta hänger kvar av hans tankar. Det var väldigt kontroversiellt, medan andra saker han sa fick ett väldigt gensvar som gjorde att det blev, vad ska jag säga, att det hängde kvar i tiden. Och det man kan säga som han kom fram till mycket, väldigt översiktligt, är att han betonade omedvetna processer och olösta konflikter i individens livshistoria, framförallt barndomen. Alltså vi har saker med oss omedvetet, både olösta konflikter och andra processer som ligger under ytan omedvetet för oss, som påverkar oss. Så det vi känner, det vi tänker och det vi gör beror på orsaker som är dolda hos oss. Vi vet alltså inte själva varför vi gör som vi gör, varför vi tänker som vi tänker. Och detta blir då den dominerande tanken kring personlighet och mentala sjukdomar under hela första delen av 1900-talet. Och har jag fortsatt och i flera i psykologin i mångt och mycket, just att det finns saker som vi själva inte vet som påverkar oss i olika riktningar. Jag vet inte varför jag är sjuk. Jag vet inte varför jag alltid dras till de här typerna av människor. Jag vet inte. Och då menar Freud att detta har med mycket med barndomen att göra. Det finns olösta konflikter av olika art. Det finns också omedvetna processer som ligger där under, som då påverkar oss olika riktningar. Men om man nu så här, alltså till exempel, som du sa, jag dras till den typen av människor. Ja. Alltså kan man förklara det? Kan man liksom hjälpa? Eller fattar du vad jag menar? Ja. Alltså kan man förklara det? Mycket av det vi kallar psykologer använder mycket av det här tankesättet, att man går tillbaka och tittar, vad var det som har hänt? Vad hände i barndomen? Även psykoterapi använder att gå tillbaka. Till skillnad från kognitiv som vi var inne på, där det ändå ändrar ett sätt att tänka som var mer då framåtskridande. Här då tittar man tillbaka, vad är det som har orsakat att situationen är som den är? Och så börjar man gräva i detta. Yes? Men gör man inte det även i kognitiv? Inte riktigt så mycket sådär. Man kan kolla lite på orsaker och vilka, framförallt vilka tankar man har. Här är mer frågan om inte vilka tankar, utan vilka framförallt olösta konflikter och som ligger omedvetna, som inte man själv kan liksom grotta fram. För det vi pratat om. Han var läkare, levde i Wien på början av 1900-talet, slutet av 1800-talet, början av 1900-talet, och det kom människor till han, främst kvinnor, som led av något som kallas hysteri, även fobier, och han behandlade dem. Han visste inte riktigt hur han skulle bete sig mot de här det här, så han började behandla dem på lite olika sätt, för de var väldigt speciell typ av sjukdom. Har du talat om hysteri? Ja, det är inte riktigt samma. Men de här kvinnorna framförallt hade väldigt lustigt, för att säga, sjukdomsförlopp och upplevde sig väldigt friska tills de fick någon väldigt konstig symptom. Det kunde vara att helt plötsligt blev de blinda och kunde inte se. Och det, man hittade inget liksom sjukligt, något fel på dem. De kunde inte gå till exempel och såna här saker. Och då fick Freud de här kvinnorna att hjälpa dem. Och då tog han fram det han kallar för en psykoanalys. För han, om det är något kroppsligt fel
på någonting. Då måste det ju vara något i psyket, så jag börjar analysera dem. Vi kommer lite ner, vi grottar ner lite mer vad just den psykoanalysen är. Men bland annat genom fria associationer. Ni vet vad en divan är. Mm. En typ av halvliggande säng. Där fick de lägga sig. Och så satt han lite snett bak och så låg de och tittade upp i taket. Och så fick de i princip berätta allt som kom i deras sinne. Fria associationer. Och så satt han bakom och frågade och tolkade det de sa. Och de här associationerna handlade ofta om smärtsamma och bortglömda sexuella upplevelser och önskningar. Framförallt från barndomen. Och varför det var just sexuella upplevelser och önskningar har lite med den tiden som Freud levde. Jag tänkte bara försöka måla upp den lite för det. För han levde i Wien, slutet av 1800-talet, början av 1900-talet, under den viktorianska tiden. Som var då väldigt tydlig, speciellt de här överklasskvinnorna. Det fanns en tydlig norm och regler hur de skulle leva sina liv. Och de hade inte så mycket att göra, men det var väldigt mycket de inte fick göra. De fick inte arbeta. De fick inte ha några önskningar överhuvudtaget kring sex. De skulle vara hemma. De skulle på något sätt vara... De fick inte uppfostra sina egna barn, de skulle inte laga mat, utan skulle sitta möjligtvis sticka eller knyta, spela musik och såna här saker. Så de hade en väldigt trång ram de skulle in i de här kvinnorna. Samtidigt så på männens arena, det är ju här man upptäcker världen, upptäcktsresan är överallt, man börjar utforska, vetenskapen gör framsteg. Darwin har kommit med sina idéer. Och kring utveckling och människans utveckling också. Där händer det oerhört mycket. Samtidigt, och det är därför kanske det blir en viss kontrast här, mellan, så den kvinnliga sexualiteten är ju helt förbjuden på något sätt. Man. Du får inte tänka, du får inte det där, du får bara, nej. Samtidigt som den manliga sexualiteten är ypperligt exploaterad på Wiens gator. Där går barn omkring med sandwichplakat och gör reklam för den bästa bordellen. Och det var typ så vanligt att nu har vi varit på vetenskapliga klubb, nu går vi på bordell tillsammans och avslutar vi kvällen där. Så det var en väldig kontrast i detta, och här levde de här kvinnorna då. Som kanske visste vad deras män gjorde, men fick inte tänka på det på något sätt. Och det blir en väldigt, på något sätt en väldigt svår situation för de här kvinnorna. Hade de sex? Hade paren sex? Nej, för era barn skulle jag kunna tänka mig. Ja, men inte mer. Nej, och framförallt inte på kvinnans initiativ, bara på mannens initiativ. För det var ju den som var den normen, så att säga. Mm. Och i detta viktorianska så skulle man ju leva rent och rätt. Och du skulle inte bara göra det, utan skulle tänka på rätt saker och så här. Va? Så det var ju oerhört strikt hur de här kvinnorna skulle leva sin liv. Och då fick de här typerna hysterianfall. Där hysteri på latin betyder livmoder. Och då tänkte man felaktigt att livmoder som åker runt och sätter sig på ögonen eller på benen för att det inte kan gå, lite olika såna här saker. Även vissa kramper och såna här saker. Det som han upplevde, vi kommer tillbaka lite till detta sen. Det Freud märkte att när de fick bara berätta om de här minnena genom fria associationer. Att jag hade den här upplevelsen, det här minnet när jag var liten. Att när de kom ihåg, vi säger att de kom ihåg en installationstecken, så blev de faktiskt bättre. Och det Freud då kommer fram till är att vi alla människor har en medfödd sexuell drift. Och en aggressionsdrift. Att vi har ett behov att uttrycka oss. Och på något sätt ställer han sig också i Darwins leder att människan är då genom sina drifter ett djur som alla andra djur som lever utifrån sina drifter. Sen har vi då moraliska saker som då sätter detta på kant på något sätt. Men innerst inne har vi drifter av sexuell och aggression, natur så på något sätt, som ställer oss i samma, att vi är ett djur liksom alla andra djur som då Darwin nyligen har presenterat. Och hur vi handskas med detta som barn påverkar hur vi blir som vuxna, är hans tanke. Och han har en lång utläggning hur barn visar sin sexuella drift, och han kallar det inte sexuell, utan han kallar det något som heter libido, att han får sin tillfredsställelse, sin lust tillfredsställelse, till exempel genom munnen, precis det lilla barnet. Genom sugoreflexer och liknande. Aggressiv.
Får jag inte mat och aah! Skriker jag. Ja. Men när vi blir rädda så lever vi att nej, men så ska vi ju inte bete oss. Men då handlar det ju om jättesmå. Nyfödda. Ja, nyfödda, absolut. Och hela vägen. Och han har det schema. Vi kommer inte gå in på det. Det tar vi i psykologi 2 och tittar vi in på det. Hur Freud ser på detta. För det var ganska kontroversiellt att säga att små barn är sexuella varelser. Ja. Ja, i den här tiden då. Där man inte får prata om sex överhuvudtaget. Det var överraskande många som ledde detta. Vad är det på? Underliga symptom var inne på också. Förlamning, blindhet, stumhet, kramper. I vissa fall kunde man koppla detta till de minnena som de berättade då. Att de ville springa och liksom, det var en förföljare bakom dem eller liknande. Och då kanske de drabbas av förlamning. Eller de kanske har sett någonting som de inte borde se av sexuell natur eller liknande. Att då drabbas de av kanske av blindhet och så här va. Men det är inte alltid det. Och även kramper. Det finns en film som är ganska bra som heter Dangerous Method som jag har sett den. Men det är ju inte att det ser sådana här drama. Men den är ganska bra faktiskt. Bra skådespelare. Eller riktigt bra skådespelare. Viggo Mortensen och Keira Knightley och någon mer. Vad heter han? Ja, strunt samma. Den är ganska bra. Ja. Det handlar om Freud. Freud slutsats är hysterin orsakas av tidiga sexuella upplevelser som trängs bort. Alltså bort det omedvetna, för de var moraliskt oacceptabla. Detta bortträngda material samlades ihop som någon sorts psykisk energi som inte kunde ta sig ut och istället ledde till hysteriska symptom. Alltså han tänker att här har vi då saker, drifter i de här kvinnorna som vill ut av sexuell natur, aggressionsnatur. Men eftersom de inte har någon form av utlopp för detta, så trycker de undan detta. Och de har ju inte något utlopp för det. Allt detta är då moraliskt oacceptabelt för dem. Då trycker de ner detta. Det han kallar det omedvetna. Att det här finns inte. Så här, jag har inte det här, det här finns inte. Och så trycker man bort det. Men där försvinner det. Det bara ligger där. Och det blir som en tryckkokare på något sätt. Att här finns det så mycket energi, så mycket laddning på något sätt. Så till slut måste det ta någon form av uttryck. Och då säger han, då leder det till de hysteriska symptomen. Att helt plötsligt, vi slår bort benen. Att de inte funkar. Eller ögonen, eller vad det nu är. Och så får man de här. Och det är ju också att när han då sitter och pratar med de här kvinnorna om de här upplevelserna, de här minnena, så är det som att trycket släpper. Det pyser ut den här sexuella, eller den här psykiska energin så att säga. Så de mår bättre och det här trycket som var då inne har då helt plötsligt fått ett utlopp. Och då ser han människan så här. Isberg. Vattenyta. En liten del av människans psykiska processer är medvetna. Tankar, perceptioner, alltså de intryck vi får, att det är medvetet stadium. Direkt under ytan har något som kallas för medvetna. Här har vi då minnen och olika sådana saker som vi väldigt lätt kan få upp till medvetna. När jag frågar dig att åt du till frukost, ja, då får du tänka lite och så kommer det upp då. Det ligger under förmedvetna. Det medvetna är också det som då hela tiden kommunicerar med omvärldens krav. Det här ute som det moraliskt oacceptabla finns. Alltså hålla sig till normer. Hålla sig till normer, hålla till sociala regler. Och på något sätt måste allt då som finns i en människa på något sätt, det landar ju i en social och moralisk normvärld. Och måste på något sätt administreras det. För medvetna. Men den stora delen och den tunga delen då ligger då omedvetet. Och det är då detta som man tänker, det som ligger och påverkar vår och styr vår personlighet. Till exempel händelser vi inte kommer ihåg. Eller tunga och smärtsamma händelser. Här är skrivet fears, alltså fruktan, fobier. Våldsamma motiv, att man har aggressioner och liknande. Oacceptabla sexuella begär. Orationella önskningar. Skamfulla experience, alltså erfarenheter, själviska behov och sånt här, som då är moraliskt
oacceptabelt. Det här får vi inte tänka, så här får vi inte vara. Och då på något sätt tänker jag, då tryckte de ner dem här. För att på något sätt inte få upp den. Jag kan inte handskas med det här uppe. Och då kraschar det. Till detta. Förstår ni detta om vi börjar där? Att det finns en medveten del där vi hela tiden handskas med vår omvärld. Och här finns då en förmedveten del. Och sen har vi den här önskningen som ligger under ytan då. Drifterna. Men den förmedvetna delen. Hur kan man tänka att det är? Det är som minnen. Okay. Som jag frågade vad du gjorde igår, vad gick igenom på förmiddagen igår. Och då kommer vi ihåg det, vi kan liksom plocka fram det. Vi har inte det medvetet här, men vi kan väldigt lätt plocka fram det. Finns det liksom, för nu står det bara dåliga saker längst ner där. Är det bara dåliga saker som man tänker på sig? Ja. Varför finns det inga bra grejer? För att det då tar du upp det till ytan. Det som är bra vill du ha framme. Visst? Det är egentligen bara dåliga saker. Det är trashcan här alltså. Ja. Alltså vi trycker undan det. Det som vi inte vill handskas med här uppe. Det trycker vi undan dit ner. Enligt Freud då. Sen i detta så kopplar han till en sak till. Vi har fortfarande den medvetna, förmedvetna, undermedvetna, så kopplar han på tre delar som vi bör kunna. Det är något som han kallar för jaget, eller ego på engelska, dätet och överjaget. Det dätet, om vi tittar i det här då, ligger helt omedvetet. Som är då våra drifter, våra behov, impulser och bortträngda erfarenheter. Och så tänker han att dätet är irrationellt. Det kan inte handskas med omgivningen. Om vi tänker det lilla barnet. Så är det ju lite där att jag vill nu. Det är dätet. Jag vill nu ha sex. Jag vill nu slå dig. Jag vill nu ha mat. Jag vill nu. Mänskliga behov. Drifter. Och även bortträngt erfarenheter. Tar inte till hänsyn överhuvudtaget vad som är rimligt och rationellt. För det har inte med det att göra, för det är ju det här uppe. Utan det söker omedelbar tillfredsställelse. Sen har vi den andra sidan som också då kan vara omedveten, men också väldigt medveten. Det är det som vi kallar för överjaget. I form av samvete, moral, normer, ideal. Så då säger till oss att vad vi borde vara, vad vi borde göra. Och vad som är liksom önskvärt att vara. Och då har vi ju på något sätt ritat upp två motpoler här då. Jag vill ha nu och sen vad det som är önskvärt av omgivningen och också på något sätt implanterat i oss i form av ett överjag. Och sen har vi då det här jaget då, som då är mestadels över ytan. Och ska på något sätt administrera de här två viljorna som då han målar upp. Som ska ansvara för både sinnena, ansvara, tänkande och språket. Men också att detta som vi nu önskar kommer ut på något sätt i en social sättning. Som måste ta hänsyn till vad människor runt omkring oss. Å ena sidan så har vi då ett överjag som säger vad vi borde göra. Så här skulle det vara. Där borde det i det bästa världen då skulle du tänka att göra så här. Samtidigt då så har vi då det att säga jag vill ha nu. Och om man ska ta lite, det är ingen som har någon godis eller någonting här. Jo. Ja. Ja, om vi säger att vi lägger en godis här. Du har inte checkat frukost här nu va? Så och lägger vi den här. Och du blir ju jättesugen va? Och då är dätet där då och säger, ta det, du måste ha det. Men överjaget säger ju då, det kan du inte ta, då är du en tjuv, så gör man inte. Och då har vi ju en konflikt i läget här. Så det är typ så här, ängeln och djävulen är typ så här jaget. Vi kommer dit, det är precis så. Ja.
Och då måste hon på något sätt, och då blir ju jag och stöttet, hur ska hon handskas med detta? Ja, hon kan fråga mig då, får jag ta den där? Och då kanske jag säger ja, och då har ju både dätet fått sitt och överjaget gjorde på rätt sätt. Men säger jag nej, den ska jag ha. Ja, då hamnar ju dätet lite i kläm på något sätt och då måste hon tänka, så jag. Och då kanske jag får, kan inte jag ta den och köpa en till dig sen? Ja, okej då, säger jag, för jag står gärna här och pratar. Ja, då har du löst det på ett annat sätt. Sen, jag söker hela tiden lösningar för att på något sätt både tillgodose dätets drifter och liksom drag åt det hållet. Samtidigt som vi har då ett överjag vad som säger vad som är rätt och riktigt i detta då. Va? Och precis som du är inne på, så är det som att ha den liksom en liten demon som säger till att vara egoistisk, tänk på dig själv. Och sen har du den ängeln som säger, nej men tänk inte på dig själv, tänk på andra. Va? Och det är ju Freud som målar upp detta. Jag tänkte att vi ska se på en liten film här nu. Är det typ så här, för en del är ju mer så här individualistiska och en del är ju så här, tänk på andra. Typ. Ja. Har de då större delar detet eller större delar överjaget? Eller liksom, ligger det i DNA? Nej, bland inte DNA i detta. Det kan vara så att de har saker i det omedvetna. Så det är så som Freud skulle resonera på. Det finns saker då som ligger olösta konflikter. Det finns saker som hänt i deras barndom som gör att man är mer egoistisk eller mer socialt orienterad. Mm. Av olika slag. Vi ska titta på lite film. Jag stänger av den här en tid så klipper jag in den. Att människor känner igen sig i detta, att men vi har ju de här två viljorna, vi gör det som är rätt och det vi känner för. Skillnad mellan förnuft och känsla på något sätt. Va? Och varför det så, det kan man reflektera, men min tanke är ju kanske att i den kristna tanken om hur människan är, så finns den här konflikten upphållad. Och eftersom det var ett mycket mer kristet samhälle då, så kanske det var så att ja, just det, här har han förklarat någonting då som redan låg ganska medvetet hos många människor. Jaget är i ständig konflikt med dätet och överjaget. Konflikt mellan känsla och förnuft. Jagets uppgift är att skapa harmoni mellan de motsatta krafterna, vilket är svårt. Det är inte alltid detta funkar så bra. Och framförallt inte för de här kvinnorna då som levde i Wien, som fick de här hysteriska anfallen och symptomen. Och då jaget pressas, så får det ångest. Och för att på något sätt skydda sig mot den här ångesten, så använder jaget något som Freud kallar försvarsmekanismer. Det är ganska vanligt och ganska allmän vedertaget. Och de här försvarsmekanismerna gör så att ångesten hos jaget, det här som ska fatta beslut mot omvärlden och liknande, att det på något sätt skyddar och hjälper till att handskas med svåra omständigheter och situationer. Och det gör att det hålls kvar i det omedvetna. Eller omvandlar då
vissa önskemål som finns hos dätet till mer tillåtande behov och känslor. Du har konflikten som är svår, överjaget, dätet, jaget mitt emellan. Och när jaget då får, men jag får inte till detta, då använder den sig av olika försvarsmekanismer för att på något sätt inte få ångest och trycka bort saker då. Eller på något sätt administrera den här konflikten på något sätt. Och då ska vi titta på ett antal försvarsmekanismer, och de är ganska allmänt vedertagna faktiskt. Det forskar Freud var ganska många. Vissa är väldigt lika, det är ganska svårt att definiera, men jag har tagit de vanligaste här. Ett av de vanligaste är bortträngning. Tankar, känslor och minnen som inte orkar bearbeta tränger vi bort till vårt omedvetna. Om vi har varit med om en hemsk upplevelse så kan vi bara kapsla in det på något sätt eller inte, och bara sänka ner i det omedvetna och inte komma ihåg det. Bortträngning. Och i vissa fall är ju detta en ren överlevnadsfråga. Det finns ju människor som har varit med om fruktansvärda saker i sin barndom. Och även barn man har pratat med, man vet vad de har gått igenom. Men när man pratar med dem så kan de överhuvudtaget inte komma ihåg detta. För på något sätt är det så långt borta för dem. Så att det går inte att få fram detta. Och det är ju då positivt, för att då slipper de den ångesten. De kan läsa och handskas med de här jobbiga minnena. För de finns då inte medvetna att ja, just det, jag har ju gått igenom det här eller det här och just när jag var liten. Utan då är ju detta som borta, så att säga. Yes? Ja, varför ska man prata om sånt här? Ja, vi kan ta den biten. Precis som Freud sa och kom fram till att kunde man få upp de här sakerna till ytan, till det medvetna, så på något sätt så är det bara att komma upp till ytan, då är det som trycket i dem släpper. Det som är intressant när man gör det är att ofta blir ju reaktionen väldigt ologisk. Så om man nu har varit med om en hemsk händelse när man var 4 år, och som har kastat in det på något sätt och sänkt ner detta i det omedvetna. Och sen då sitter man hos en psykolog, eller man sitter kanske, det är ju inte bara psykolog, utan man kanske sitter med den man lever ihop med och pratar, och helt plötsligt kommer det väldigt kraftfulla minnen upp. Det som är intressant är att man reagerar inte som den ålder man är. Om jag nu är 35 år och får upp de här sakerna som jag kommer ihåg sedan jag var 4, så reagerar jag inte som en 35-åring. Utan det finns ju känslor och tankar som är kopplade till den här upplevelsen. Och då reagerar jag som när jag var i den här åldern när jag upplevde detta. Och de här känslorna som aldrig fick komma ut, utan man bara trängde bort allt, och bara, kommer då ut nu. Att man kanske blir jätteledsen, man kanske blir jättearg, otroligt frustrerad. Det bara sprutar ut, va? Ja. Är det så för alla? För det är ju... Alltså alla bara, men det, alla är olika, du kanske inte vill prata om det. Jag vet inte, jag har en kompis som jag känner ganska väl, som har varit med mycket jobbigt i sitt liv. Och hon har ju haft psykologer som har velat komma och prata med henne, vi skulle gärna vilja hjälpa dig, och det hade varit väldigt spännande för deras sätt. Men hon säger ibland till mig, nej, jag mår bra nu. Det är enough för mig. Hon mår jättebra, funkar på alla sätt. Men vet du att det finns en hel del saker då bak igenom. Men henne sa, jag mår bra nu och då vill jag inte börja gräva i det. Okay. Ja. Så hon menar alltså att hon har använt bortträngningstekniken? Ja, eller andra. Ja. Vi kommer till en hel del andra här sen också. Och då vill hon inte, okej. Okay. Så egentligen så byggs det här berget på för henne hela tiden? Inte nu, för nu mår hon ju bra och kanske kan handskas med detta då. Utan ja, men det liksom, det ligger i bakgrunden. Det kan ligga i bakgrunden, ja. Mm. Och påverka olika saker. Mm. Som hon kanske inte vet. Ingen annan vet heller. Men hon har ett väldigt välfungerande liv. Med familj och barn och allt. Och det fungerar bra på alla sätt, så kan man säga. Och varför då börjar rota i någonting som då vill komma upp i hans jobb? Det är hennes tanke. Om det är rätt eller fel, det vill jag inte lägga någon värdering i. Men det var hennes
Mm. Oftast ger man ju tipset istället att gå och prata med någon. Mm. Så det är på något sätt kommer upp. Men jag har ju hört sådana som varit och pratat om saker som varit jobbiga. Att det blir som att återuppleva det varje gång man kommer dit. Mm. Och det är oerhört. Mm. Nästan. En annan, eller två andra försvarsmekanismer. Identifikation. Man vill vara så farlig och mäktiga människor för att fly från den rädsla och hot som de utgör. Till exempel identifikation med missbrukande föräldrar. Att man till exempel har varit mobbad när man var liten. Och helt plötsligt så när man kommer upp i åldern, då identifierar man sig istället med de här som mobbar en. Och blir en mobbare själv. Vi har ju någonting som kallas Stockholmssyndromet. Vet ni vad det är? Eller talas om det? Mm. Det var ett rån i Stockholm på 70-talet. Mm. Det som spårar ur och utvecklas till ett gisslandrama i flera dagar. Där rånarna, inklusive gisslan, låste in sig i bankvalvet inne på banken. Där då de här gisslan, de fick ju sympati för rånarna. Mm. På det sättet att, men det här är ju goda killar, det är ju polisen och statsministern som är dum. Då ringde väl Palme bara? Hon, ja, en av de här som satt i gisslan. Hon ringde till Palme, det finns inspelat, jag hörde på det, och så. Att ja, men det här förklarade vi för att släppa ut de här killarna, de är schyssta och de är alla spelar och allting. Hon blev sedan mera kär i en av de värsta förbrytarna här. De vill väl åka med dem också? Ja, de vill åka med sig, så att de blev väldigt identifierade detta, och så fick man det här som kallas Stockholmssyndromet. Det andra, eller tredje här då, projektion. Man vägrar se vissa sidor och känslor hos sig själv och flyttar över till någon annan. Om jag är nu arg, och jag kanske inte är rent överjagad, säger jag kan inte gå och skälla till min chef som sitter här inne, för hon är min chef och då kanske hon sparkar mig och verkligen säger vad jag tycker om henne. Då kanske jag projicerar över detta på henne och säger att det är inte jag som är, det är hon som är konstig. Det är inte jag som är irriterad, det är du som är irriterad. Klassen är irriterade. Alla elever är görjobbiga. Men det är själv, som är man irriterad. Men det kan man inte handskas med, och då på något sätt styr man över detta på andra människor. Projicerar över. För att då inte ta handskas med att det är faktiskt jag som har problemen här. Utan, nej, det är de andra. Ganska vanligt. Reaktionsbildning. En känsla vänds till det motsatta. Man beter sig i motsats till det man känner. En ledsen person är överdrivet glad, en osäker kille bråkar och är tuff i skolan, en kille som är blyg och kär i en tjej men som inte vågar visa det blir istället väldigt elak och fräck mot henne. Just att man blir motsatsen, och vi har ju det uttrycket, kärlek börjar alltid med bråk, va? Att man kan inte se sig, men jag liksom 10 år, jag kan inte vara kär i tjejer, va? Tjejer är ju äckliga och tjejfasiner och allt detta, men på något sätt så är de ju, ja, då får man på något sätt vända detta. Jag på något sätt använder den här reaktionsgrunden, ja, men då bråkar jag med sig. Jag klappar ju inte tjejen, jag slår till henne istället, för närheten vill jag ju ha. Och så bråkar man då, och då så har vi det här ordspråket, och kärlek börjar alltid med bråk, och det ligger ju någonting i det. Och det är typisk reaktionsbildning. Förskjutning. Det här har du helt säkert varit med om. Vi kan till exempel ha aggressiva känslor mot en individ, men kan rikta den mot någon som är oskyldig. Min son kom hem en dag, han varit ute och lekt, och kom in som vanligt, vi skulle äta, han satt sig åt, och så blev det något med mig, jag slutade med det, sa jag. Och han reagerade så här, bara, oj, ja. Och så gjorde han något till mig, nu får du sluta, nej, och så resan så bara sprang iväg in till toaletten och stängde toaletten liksom 3 gånger, så smällde ordentligt, och hjälp, så var han aldrig att han kan bli arg igen, så, men så här har han aldrig reagerat. Så jag gick bort till toaletten och pratade med henne. Ja, upp, slängde upp den, sprang upp på sitt rum, slängde igen dörren. Igen! Jag bara tänkte, vad är det som har hänt? Och jag var ju dummaste pappan och allt det. Men jag tänkte, jag gick in till. Han låg på sin säng och var jättare så här. Och då gick jag in och pratade med henne lite. Och han lugnade ner sig lite, och jag frågade om det hade hänt något ute. Och då
efter en liten stund, så visar att hans bästa kompis vill inte leka med han idag. Utan han hade valt att leka med någon annan. Och då förstod jag, och då sa jag till honom att, det är så att han lekte, ville inte leka med så att han valde någon annan istället, så du fick inte vara med. Nej, precis. Och, men då förstod jag, då var det ju inte egentligen mig du är på, sa jag. Utan det är ju din kompis. Det är han som har gjort så här mycket. Men det är ju din bästa kompis, så det vill du inte göra. Men då förstår jag dig. Och då, pappa, förlåt. Och då var någon med, så blir jag så gott som det kan bli, va. Och jag hade ju inte tänkt på det här, men jag ville ju på något sätt luska, för det var en onormal reaktion. Och han kunde på något sätt inte gå och klappa till sin kompis som då dätet ville. Va? Övergör du mig? Pum! Utan då kom han hem och så tog ut det hemma istället för skjutningen. Och det är det här som ni kanske gör när ni kommer hemma. Ni är goda och glada som ni är i skolan, va? Så kommer ni hem och är värsta bitchen, va? Ja. Men jag har ju haft föräldrar, jag hade en kusin som berättade det. Om sin dotter, jag har massa kusiner som kan inte bli med. Men hon sa att hon satt i ett sådant här utvecklingssamtal och pratade om sin dotter, jag vet inte hur gammal hon var. Och sa att hemma, hon är helt jättejobbig, allt det där. Ja, så här är hon helt fantastisk och skör sig på alla sätt. Och då kan jag bara meddela att då är allt som det ska. För ofta så har vi det att vi, i den omgivning vi är, jag på jobbet, ni här, så på något sätt så sköter vi oss. Men när vi kommer hem, då kan vi släppa på garden lite och låta saker komma ut på ett annat sätt. Är det för att man känner sig tryggare? Ja, mycket att man känner sig tryggare. Man vet, även om jag blir jättearg på min fru eller på min mamma eller pappa, så vet jag att de är kvar i alla fall. Och man vet, man har den ramen. Jag vet att jag kan få bete mig på ett visst sätt här. Och det är ju bra att det finns det, så att man kan få utlopp, så att detta blir någonting som ligger under ytan och fortgår. Förnekelse, lite som bortträngning, men lite mer konkret. Man förnekar saker, det man vill vägra sig i verklighet. Nej, det har aldrig hänt. Ja, men vi har film på detta. Nej, det har aldrig hänt. Det finns vissa politiker och liknande som har gjort såna här saker som förnekar in i döden, att detta ändå är det så uppenbart för alla. Men på något sätt kan de inte se sig själva att ha gjort det här saken, utan då förnekar man det. Nej. Alla andra säger ja, men jag säger nej. Det har aldrig hänt. Regression. Nej, ni är lite för gamla för det. Regression handlar om att vi blir hjälplösa och blir beroende av andra för att klara oss. Vi går alltså tillbaka i ett beteende som vi hade tidigare i livet. Alltså, man har då ett barn hemma som är 8 år. Och helt plötsligt så är det, vill jag bara vara 3 år. Mamma, kan inte du mata mig idag? Ja. Och då är det någonting som är jobbigt och då kan man få vara liten så här, va. Eller, nu kanske du är sån. Jag vet inte. Men man kommer hem och vart så här som man är i skolan, vuxen och alltihopa. Men så kommer man, nej men mamma, kan inte jag få sitta i knä lite? Sitter man lite och håller om mig där, va? Ja. Regression, man har behov liksom att, nej men nu vill jag bara så att någon vill ha så där, att bara ta hand om mig, behandla mig som hund, ge mig mat och låt mig sova hela dagen. För vill man ha det liksom, och då lättar ångesten. Det här kommer ut, nu får jag faktiskt vara lite barnslig och lite det här. Och detta kan gå i perioder, vissa hur ofta, och man kan nästan se ofta när man får småsyskon till exempel, ett barn, man är 5 år och får en lillebror eller lilla syster, så kan det här göra ett skutt tillbaka, att det här vill ju också vara liten, och tänk på mycket omsorg det här lilla nyfödda får, som jag inte måste ju bara med alldeles, då blir det jobbigt. Jag kan inte säga att lillebror är dum, det får jag inte, men då kan jag också bli liten istället. Och så blir man liten och så tar man med mig, jag ska ta hand om. Och då är det ju viktigt som förälder att se detta. Och att det finns det. Ja, men du får sitta hos mig här. Vi lägger bort lillebror. Han sover här. Och så får du komma så fort det lite liten. Förstår ni? Känner ni igen det? Ja. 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 Egentligen så behöver alla föräldrar gå en sån här psykologikurs. Men det finns en liten enkel föräldrakurs, finns det? Ja, är det med psykologi? Nja. För det är jätteviktigt. Ja.
kanske får vara någon sån här intyg innan man skaffar barn. Att, ja, jag har gått kursen. Kursen, så typ käppigt. Har du gjort det? Ja, vad bra. Då kan vi ju, ja. Nej, det är väl kanske bra. Det är riskigt. Om jag ska ge tips eller bara säga, så det som vi har ju ganska naturligt i oss att vara föräldrar, om man ska ta det. Så att även om inte jag vet någonting som förälder, eller liksom nu ska jag ha barn och hjälp, jag har aldrig haft några småsyskon, ingenting, så ofta ligger det ganska naturligt. Barnet skriker, vad gör jag? Ja, men, och så, ja men vi provar med det. Det faller sig ganska naturligt, man behöver inte gå på utbildningen för att klara det, utan man reder upp det genom bara gå på känslan på något sätt. Det är min erfarenhet i alla fall. Bara en fråga. Får läraren psykologisk utbildning? Alltså så här, hur man ska förhålla sig till om typ barn blir mobbade eller alltså, ja, om de blir utfryst eller? Inte så mycket. Utan det handlar ju mer om att kunna förmedla saker och förstå vilka processer som är i elever och sådär saker. Så det är ju lärande, pedagogik då, inte psykologi. Så jag kan inte säga att jag hade mycket av det i min utbildning. Så läser man till typ fritidslärare nu, så har man psykologi? Ja, det kan jag tänka mig, fritidslärare och sådana saker, för de är ju på ett annat sätt här. Vi är ju anställda som pedagoger då, sen har vi ju en kurator där. Så är det någonting som går lite henne då, eller han. Så att man har delat upp det på det sättet, men jag har ju läst psykologi och jag har ju haft användning i det här, vad jag har gjort. Jag har ju bara haft eget företag och en livsmedelsbutik. Jag lurar ju så mycket kunder bara för att jag vet hur ställer man saker, hur pratar jag så att de kommer tillbaka. Det är ju inte att lura, utan det är ju bara att man vet hur man kan bete sig och få människor att tycka om en. Det är väldigt bra. Väldigt bra gåva. Freuds psykosexuella stadieteori, det handlar om alltså barndomen. Han har ett antal olika stadier som man går igenom som barn. Och går det fel eller får man problem här, så leder det till olika saker i framtiden. Och detta, man ska säga, till skillnad från psykologi idag, det vi läst tidigare, så Freud och även de här beteendevetenskaparna som vi kommer till längre fram, de var ju väldigt så här män av sin tid, för det var män då. Så det var ju inte så att de stod och vägde på målet så här att, ja, det skulle kunna vara så att vi har ett förmedvetet eller inte. Men å andra sidan, det är totala för och det som talar emot. Sånt hör man inte på med, utan det var så här är det, och så pekar man hela handen. Så här är det, jag kommer fram till detta. Och sen var det inte öppet för diskussion på det sättet som det är idag då, att å ena sidan och andra sidan. Så när Freud kommer och säger, så här är det. Du hade för trång potta när du var liten, och därför har du drag och klaustrofobi. Det var skoj nu då. Men så är det liksom inte uppe för diskussion att det skulle kunna vara detta, utan det är liksom, de slår fast det med hull och hår va. Den sexuella energin i barnet är barnets drivkraft och utveckling. Det kallas även livsenergi, som driver att söka njutning av olika saker. Personligheten är ett resultat av konflikten mellan de biologiska drifterna och omvärldens krav som barnet upplever. Ett sån här grej som man använder jättemycket nu, som jag har läst då, eftersom vi är ett familjehem, är något som kallas anknytning. Och då tänker man att det lilla barnet behöver anknytas till en vuxen, oftast föräldrar. Att man ser barnet, man respons på det, barnet känner att här hos den här personen får jag det jag behöver. Samtidigt hos det lilla barnet så finns en annan drift, upptäckardriften. Att å ena sidan finns det en drift hos barnet att knyta an, ha den här speciella vuxnen som då ger mig det jag behöver. Samtidigt så har ju barnet behov att se världen. Och då har vi den här konflikten, att söka närhet, trygghet, upptäcka världen. Detta använder man jättemycket i vad någon heter SOS, är det de pratar om liksom. Anknytning, hur ser anknytning ut, hur kan vi förbättra den och olika sådana här saker då. Och det är ju i grunden Freud som har tagit den här konflikten som finns där, och att man söker då trygghet, men samtidigt om man hittar trygghet så kan man också ge sig ut på upptäcktsfärden och liknande. Och detta ser man ju hos det lilla barnet där, att den har fått liksom mat eller sämre, så vill den genast titta, vad är det som händer och tänker, men får de fått den behöver, då kan jag orientera mig runt om. Fråga? Men det är ju faktiskt fel, för liksom så
Jag tror inte att anknytningen är något fel på själva den som vetenskap och sättet man använder den. Men däremot så kanske man kanske inte, den kräver tid, så kan man väl säga. Och det kanske inte det SOS har mest av. Och sen kanske man tar lite förhastade beslut av den anledningen också. Okej. Okay. Den hoppar vi över. Och så går vi direkt på detta. Psykoanalysen hos Freud då. Alltså hans sätt att komma åt det omedvetna hos människor, det är psykoanalys. Hur får han tag i det som människor har tryckt undan? Hur får man upp det som då han vill ha fram så att man kan lätta på trycket? Då har han ett flertal olika saker som han använder sig av. Han använder sig av drömtydning. För då är man på något sätt, då har man släppt garden. Jaget är inte medvetet längre, det liksom ligger i vila. Och helt plötsligt kommer det upp saker då i drömmarna som då kan betyda olika saker då. Och Freud har en hel bok om drömtydning och vad de betyder. Vi kan prata om freudianska felsägningar, vet ni vad det är? Nej. Nej. Man behöver veta också då, innan vi går in och pratar om freudianska felsägningar och drömtydningar, att eftersom saker och ting händer i psyket, så är det ingenting som sker av en slump. Allt finns i en orsak och en verkan hos Freud. Ja. Så att jag ska ta ett exempel. Ett dråpligt exempel som jag gjort två gånger med min fru till exempel. Min fru heter Ann-Kristin. Men säger man det lite snabbt och snubblar på orden, då kan man säga antikrist. Ja. Det har jag gjort två gånger. Den som inte vet vem antikrist är, det är djävulen själv. Ja. Och enligt Freud då, med freudianska felsägningar, så det gör man inte av en slump. Utan det ligger någonting i dig så att du ser detta, hon henne som detta. Men det kan inte du säga rätt ut att jag tycker du är djävulen själv. Det kan man ju inte göra till sin fru. Du säger att vi ska älska varandra hela livet. Och då kan man ju inte säga det. Och då kommer det ut på lite andra sätt. Genom drömmar till exempel, men också genom felsägningar. Och då ska vi bara se på en liten rolig felsägning. Aha, jag mötte stålmannen i hissen i morse. Mm, jag har lite grön kryptonit i fittan. Fick han här. Tål han det, tror. Kasta. Det är många sådana här. Och har man då med sig vad Freud tänker om det här, så blir det faktiskt lite roligt att man tänker att detta sker inte av en slump, utan har ju faktiskt en önskan om detta då. Det blir ju lite kul då. Det enda man kan göra symbolhandlingar. Jag ska visa på några exempel här sen. Han använder till exempel hypnos, som är ganska populärt på den här tiden. Gärna på något sätt koppla bort vissa saker i hjärnan. Tre associationer har varit inne. Han gör också projektiva tester. Jag tänkte att ni ska få titta på en sån bild. Man ser alltså någonting, en bild. Och då ska man på något sätt säga, vad ser du? Och vad tänker du på när du ser den här bilden? Så nu tar vi 10 sekunder och tittar på den här bilden. Och sen tänker du, vad ser jag? Vad är det för någonting? Och så säger ni det. Efter 10 sekunder. Ja, typ. Förslag? Jag ser en koala. Ja, två kvinnor som dansar, en koala. Eller typ en hund typ. Krabba. Hare. Fjäril. Ett krig. Ja. Det ska ju inte föreställa någonting detta. Utan meningen är just att man kan då genom, och nu kan inte göra detta alls, men genom, om du sa nu koala och någon annan sa något annat, så kan man då försöka bedöma den personen, hur den tänker och hur den är på det sättet då. Jag har ingen aning om hur man gör detta. Men det är lite intressant, för vi ser samma sak, men gör helt olika situationer till detta. Är det därför man kan reagera olika på olika situationer? Ja, oja. För att man tänker lika olika. Ja. Och på något sätt, när det blir så här, detta föreställer ju ingenting. Och då tänker ju Freud att genom att titta på detta så finns det då en möjlighet för det omedvetna att göra sig påminnelse. Detta.
Jag ser ju två kvinnor som håller på att braka in varandra och hoppar samman. Men det finns ju många som har sett mig mycket. Är det någon som säger en dödskalle? Det är ganska vanligt. Jag ser en liten hund. De här vita prickarna är ögon och så är det den svarta nosen. Och så är det ögon. Krabban, ja. Där nere såg ut som en tank. En sån här tank. Och så åker den in där och såg ut att det var stoppat. Ja, absolut. Man ligger och kollar på mål så kan man ju också göra så här. Kolla på mål är väl en fantastiskt trevlig upplevelse. Och så bara titta, jag ser en sån här vandring, men det är liksom det är en sån här. Ja. Jag ser, det är roligt, man ser typ, kolla där, jag ser det här. Och då bara, jag ser också den. Ja. Och så ser du, typ ser man samma sak. Ja. Ja, jag gillar att titta på. Det är oerhört avskattande. Lite symbolhandlare för iranska felsägningar. En sekreterare Anita är missnöjd med sin chef men vågar inte säga något. Efter en tid inser hon att hon måste prata med chefen. Hon tar mod till sig och avtalar tid för ett möte. Men när dagen närmar sig glömmer Anita bort den avtalade tiden för ett brådskande ärende på stan. På något sätt så tänker du att Anita har en jobbig situation, ångestladdad situation med sin chef. Och eftersom den är så ångestladdad så vill hon inte detta egentligen. Vill att det ska lösa sig ändå. Och precis när hon avtalar tiden så är det något som gör att hon tränger bort den. Blir omedveten. Och sen, oj, jag glömde visst. Är det därför man glömmer saker? Alltså i allmänhet? Enligt Freud skulle det vara. Vi kan ju ta nästa här. Kerstin besöker Larsens lägenhet för att äta middag. Kerstin är attraherad av Lars. Lars säger att de tyvärr inte kan fortsätta träffas. På vägen hem upptäckte Kerstin att hon glömt kvar sin handväska i Lars lägenhet. Men det är klassik. Det är klassiker. Varför har hon glömt den? Hon vill ju träffa han igen. Den här är ju kanske lite hårdare. En man, Gösta, trotjänare i företaget sedan 35 år tillbaka, får problem i samband med chefsbyte. Gösta känner sig inte längre uppskattad. Han biter ihop, klagar inte och väntar på bättre tider. Efter ett par månader ramlar Gösta omkull, får ett komplicerat benbrott och tvingas vara sjukskriven i ett halvår. Freud skulle säga att det var ingen tillfällighet att han råkar ramla och få ett komplicerat benbrott, utan det var någonting som låg omedvetet önskar att jag vill härifrån. Det är kanske att dra det väldigt, väldigt långt. Typ om någon dör så bara, nej men det var meningen. Eller ja, lite så. Att allt som vi gör eller tänker eller på något sätt får en mening. Ja. Jag kan tänka att han känner sig sjukare än vad han är och därför vill vara sjukskriven längre. Ja, men det är ju väldigt medveten då att han kanske vill vara borta från det. Men just det, då tänker man att när man hans undermedvetna påverkar honom så han ramlar omkull och bröt benet. Är det freudianska felsägningar, har vi någonting? Jag känner igen er på brösten. Förlåt, jag menar rösten. Det kanske inte alltid är roligt att säga rätt till en kollega eller klasskamrat. Avslutningsvis. Freuds metoder var ovetenskapliga. Man kan inte forska på detta något vidare. Vidare vi har ett omedvetet, något omedvetet. Ett jag eller ett överjag eller liknande. Det går inte på något sätt att forska fram detta. Och det är ju en klar nackdel. Det man kan säga är att det är så hjälpt att ha människor. Det så finns det en viss igenkänningsfaktor i detta. Så man liksom, ja men så här kan jag uppleva mig själv. Att jag har två viljor och jag vet inte vad jag själv. Så det här är en teori. Ja, kan man säga. Inte om du frågar förut, då är det så här. Men definitivt. Men den har påverkat väldigt mycket. Jättemycket kring din psykologi. Sen kan man ju alltid prata om, talade Freuds patienter sanning om de här sexuella övergreppen. Vi har ett jättekänt rättsfall nu om Thomas Quick. Där man då tänker att terapeuter och psykologer då har planterat in minnen och upplevelser i honom. Som han sen då rapar upp. Då är kanske lite påverkan av vissa droger och liknande. Och som då kanske inte han har upplevt. Utan det är bara kanske någonting som ligger där. Så
som andra hade stoppat i. Varför gör man det? Vad sa du? I Thomas Pickfallet ville man ha någon som erkänner alla morden så man kunde avskriva morden. Alltså locka terapeuten fram minnen som inte finns. Det kan man göra. Genom att berätta saker. Ja, men vi går inte in på det. Hur kan man förklara att det här kan ju Freud inte riktigt smälta heller då. Hur går det att förklara att man nu behandlar neuroser med läkemedel? Och Freud nu säger att orsaken varför vi upplever saker och ting är för att vi har ett omedvetet deliggade saker. Vad är det som gör med medicin att det här försvinner? Det finns liksom ingen logisk förklaring för honom i detta. Men likväl gör det att vi mår bättre av det. Moderna psykodynamiska teorier. Man har släppt en hel del kring det här, betonar inte det sexuella eller aggressiva motiven längre. Utan det tänker man att det var i den tiden som Freud var. Nu kanske vi har andra saker som då är som vi inte får handskas med och liknande. Man fortsätter undersöka det omedvetna och medvetna i aspekter av personlighet. Om man också fokus fortfarande på tidiga familjerelationer och andra sociala faktorer som formar personligheten. Att vi är väldigt påverkbara som barn. På olika sätt och detta fortsätter man med. För den som vill så kan jag berätta om, när jag såg det programmet förresten. Men vi har 4 minuter, det får ni inte gå. Det fanns ett program som ni inte såg som heter Par i terapi. Är det någon som har sett? Såg det? Nej. Jag misstänker det. Men det satt jag och min fru och tittade på lite grann. Men det var alltså en terapeut, psykoterapeut, jag vet inte vad han hette. Och så hade de par där som hade mer eller mindre bra dåliga relationer där då. Och så satt de och samtalade och sen klippte de ihop i halvtimmes avsnitt av detta. Där terapeuten hjälpte dem till olika saker. Och för att förklara lite, rätt säga för att förklara lite hur man använder detta idag. Och då var det en man, en norrlänning som satt där. Och en problematik som det här paret var att den här norrlänningen, den här mannen, han hade ett väldigt farligt beteende. Han var inte rädd för någonting. Och det var ett bråk på krogen så gick han direkt emellan bara ställdes och skyllde dem åt. Med fara för sitt eget liv och han hade inget problem med det. Han hade, men vadå? Någon måste ju göra det. Och han kunde göra såna här saker som var oerhört farliga. Och det, för han gillade inte detta utan men vi tycker ju om det. Vi vill inte att det utsätter för såna här saker. Det kunde han ju förstå, men ändå gjorde han det. Och då började terapeuten prata med den här mannen då och fråga lite, hur var det hemma när du var liten? Jo, men det var ju mamma där och så hade vi många syskon och allt det där. Gjorde såna här saker när du var liten också? Ja, men du vet, vi hoppade över älven på isflak och så här, vet du. Ja, terapeuten sa att ja, så hade du ramlat och hade du dött? Ja, absolut. Ja. Och så, vad gjorde ni med? Ja, vi gick över de här höga broarna och grejer. Hur reagerar mamma på det där då? Nej, ingenting, sa hon. Hon sa inte att han skulle vara rädd om det sen. Nej, vi fortsatte ju grejer så här. Ja. Och då lutade han, men då sa terapeut så här. Då ser jag en liten kille framför mig. Så skriker efter mammas uppmärksamhet. Se mig. Älska mig. Säg att du var rädd om mig. För det betyder att då bryr sig mamman om mig. Att om jag gör detta i form av mamma, nej men låt bli det. Det betyder att mamma bryr sig. Att om hon visar oro så är det ju att det finns en omtanke. Men det hade inte funnits, så då hade han ju hela tiden gjort värre och värre saker för att på något sätt få fram det. Älska mig, men inte fått den responsen av olika anledningar. Nu ska vi inte skuldbelägga mamman eller något sätt. Det fanns omständigheter i detta. Och när den här karen då i 40-50-årsåldern inser att var det därför jag kom alla de här dumheterna, gjorde de här sakerna fullständigt, bara för att få mammas reaktion. Och då blev ju han den här lilla killen som ville ha en kram av mamma och mamma, ta hand om dig lilla du. Så han stod ju och satt och storbörda i tv där. Men han insåg vad det var som hade format hans personlighet i barndomen.
Och sen liksom blev det ju bra då, frun förstod ju han och de förstod varandra, så det liksom så här bra. Men det tog ju en terapeut för att förstå de här sambanden, att han då gjorde saker för att få mammas uppmärksamhet i detta fallet. Och nu är detta ett exempel. Nu ska inte du gå hem och titta på mamma och pappa och undra vad de är för att typa sig. Man låt bli det, utan det är ett exempel. Men man kan använda detta för att få upp saker till ytan och förstå. Ja, men det är därför det är som det är. Och när man får det, så på något sätt mister det också sin kraft, sin psykiska negativa energi som liksom påverkar dem då. Det är det, så som man tänker kring psykoterapi och liknande. Några frågor? Ja. Kommer han fortsätta vara en sån person? Jag tror inte han kommer göra det. Så han kommer bli en helt annan människa? Nej, jag tror han man kan inte ha ett liv ogjort på något sätt. Men när fru säger, gör inte så, vi vill ha kvar det, så förstår han också att de gör inte det för att vara elaka, utan de gör det av kärlek till honom. Så på något sätt så har han ju förståelse för dem. Jag skulle tro att han ändrar sitt beteende för detta, och han vet också vad han utsätter de andra för. Och även, ja, lite så. Mer frågor? Hej! Tack för idag! Tack för idag! Det blir lite tungt, men kommer ni på frågor så får ni...